Varmt välkomna till Café Opera här i Stockholm söndag den 19 juli där vi idag ska titta på Miss Universe-finalen 2015. Universe är världens största skönhetstävling och har funnits sedan början på 50-talet. Och vi har för sjunde året i rad har jag hand om uttagningarna här i Sverige. Miss Universe Sweden. Vi korar även Miss Earth och Miss International Sweden. Vi har jättevackra tjejer. Vi har Jan Johansen på scenen. Vi har kändisar. Vi har press. Vi har journalister. Och vi har er två som är här och filmar och intervjuar. Så vill du hälsa något till alla som kommer tävla ikväll och lite tips på vad man kan tänka på? Alla ni tjejer som har varit med och gått modellskolan, Miss Universe modellskola under de här tre dagarna. Ni är alla vinnare. Ni har vuxit enormt. Ni har lärt er, en del av er kunde ju en del då, men alltså jag tycker ni har blivit som ett team. Ni har gjort ett teamwork, ni har gjort showen bra och ni är all winners. Ni är all winners. Tack så hemskt mycket Joakim. Tack så jättemycket. Jag står här med Camilla och Frida som har stor erfarenhet i Miss Universe. Camilla, du vann förra året Miss Universe. Kan du berätta lite hur kändes det? Det var en otrolig känsla, det är någonting jag drömt om ganska länge. Och det här året har varit det absolut bästa året hittills. Det har varit fantastiskt, mycket saker som har hänt, mycket som man har gjort. Och nu är det dags att lämna över chansen till nästa tjej. Hur känns det att lämna över nu? Alltså jag var den längsta fröken Sverige någonsin tror jag. Jag har haft min titel 1,5 år. Så jag känner mig ganska redo att gå vidare också. Så har du något tips på hur man blir en Miss Universe? Vad ska man tänka på? Det är mycket som går in i det då. Absolut självsäker. Liksom, se ditt bästa. Liksom, kunna svara bra på intervjuer, frågor. Liksom. Var i stunden på scenen. Liksom, tänk inte på något annat. Tänk på den stunden och visa din bästa sida och var en bra, schysst tjej, för du ska jobba med välgörenhet. Du har ett stort ansvar, du ska vara en bra förebild, så absolut, liksom var en schysst tjej med bra värderingar. Frida, du har ju också vunnit Miss Earth. Det stämmer. Ja. Så, och ni är konferenser ikväll. Ja, det är vi. Hur känns den rollen? Det är otroligt spännande. Jag har ju rest land och rike runt nu i ett halvår. Och vi har krönt olika tjejer i regionsfinalerna. Så att jag har agerat konferenser några gånger tidigare. Mm. Men ikväll så är det ju helt annorlunda. Det är mycket större och en stor krona som står på spel. Och ni har ju tränat de här tjejerna nu lite grann med hur man ska gå och så. Så jag tänkte, vill ni hälsa något nu när de står där inne och är nervösa? Vad är ert bästa tips och hälsning som ni vill säga till dem? Ja men tjejer, ni är helt fantastiska. Ni är 17 underbara vackra tjejer. Och det finns en anledning att ni står här på scen idag. Ni är handplockade av juryn och vi tror verkligen på er. Så tänk inte så mycket. Bara le, stråla och enjoy the moment. Tack, tack! Keep making me some numb. That's what I'm running from.
ahead of me, but memories chasing me. Med Miss Universe? Ja, alltså det är ju en historisk tävling såklart. Det, ja, jag tycker det är otroligt fint. Alltså, skönhet, det finns ju så många olika typer av skönhet. Och det är ju alltid alla typer av människor som är med här. Och det, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men det ska bli jättekul att se, tycker jag. Och har du något så här lite tips? Du är ju så här scenbarn. För tjejerna som är nervösa där inne, vad kan de tänka på liksom? Ta ett djupt andetag innan de går ut där och bara njut. Det är mitt bästa tips, njuta bara. So I find myself really special, man. Can you introduce yourself and what are you doing? Sure, my name is Avia Derikerman. I'm the official designer for Miss Universe Sweden. For the third consecutive year, I'll be designing the national costume and evening gown for Miss Universe Sweden. So what has been your favorite dress or year? I'm not sure about a favorite so far because I really love each candidate's work that I've been doing. But I can tell you that this coming year's dresses is something to really look forward to. So stay tuned. And in the very near future, we will reveal the dresses that are already in the making. They're gonna be stunning, I give you my word. Cheers. Thank you. I'm standing here with Alan. Alan, can you tell us what's your role here tonight? Well, I am the choreographer for the show tonight for the Miss Universe Sweden 2015. And yeah, I think the girls are ready and they are pretty beautiful as well. So what do you have to become a Miss Universe? I think they're looking for a specific person, like she needs to be like a woman, a strong candidate. Yeah. I'm talking about the package that they have. It's like you have to have your self-confidence, smart, and also, you know, especially choreography, you need to walk very good on stage, and how to handle and self-confidence is the key. Enjoy.
Nu har jag hittat den här stiliga herren Thomas. Kan du berätta lite om din relation till Miss Universe? Jag har egentligen ingen relation till Miss Universe alls, bara att jag förväntar mig att det ska vara totalt fantastiskt. Mm-hmm. Jag visste inte faktiskt ens att vi hade det i Sverige. Jag visste att vi har Fröken Sverige-tävlingar, och så jag tycker att det här ska bli jättekul. Vad är dina förväntningar? Vad tror du, liksom, vilket moment tror du är bäst? Ja, det var en bra fråga. Jag tror att det kommer att vara... man är inte helt utan fördomar till såna här misstävlingar. Jag tror att det kommer att vara mycket, mycket bättre än vad jag förväntar. Jag tror att det kommer att vara väldigt mycket smarta, coola, snygga tjejer. Mm. Faktiskt. Hello. Hi. What's your name? My name is Medusa Hallgren. Can you tell us a bit what you're doing here today and how your relations are to Miss Universe? I'm getting invited for my friend to join this event, and one of my friend, she going to wear my dress, so I am designer, a fashion designer. So is this your own dress? Yeah, this is my own design, and I have a couple of friends that going to wear that's wearing my design for this evening. And one of the model that my friend, she going to wear my white dress for this evening. She going to watch her. Her name is Moa, but she not in competition. But she was Miss International as Miss Universe last year. Jag står här med Jan, artist, som kommer att uppträda ikväll. Ja. Hur känns det? Det känns spännande. Det är inte varje dag man är med på Miss Universum. Med alla de här tjejerna och alla de här sköna människorna. Så att det är spännande. Det ska bli kul. Kan du berätta lite vad det är som händer i ditt liv just nu? Vad är det på gång? Ja, det är mycket. Jag är ute och turnerar på somrarna mycket. Jag har nytt förhållande. Ja, det är spännande. Ska jag åka runt lite grann i slutet av sommaren och sen börjar man förbereda sig för julen. Mm. Vi har släppt ny musik. Mm. Jag jobbar tillsammans med Camilla Läckberg, skriver musik tillsammans med henne och Chris Meyer och några andra. Så vi släpper lite ny musik nu. Jag har premiär för en ny singel ikväll faktiskt, som heter Det är du, som jag ska sjunga när vinnaren koras. Mm. Vad roligt, Jan. Ja. Det känns som att det händer mycket och att det är mycket att se fram emot. Ja, det är det. Det jag tycker är jätte spännande. Det är en kul tid just nu. När du lägger dig, du är trött, men du måste ändå gå. Och när skuggorna börjar växa och få liv, och jag följer varje steg du tar. Hos dig stannar jag kvar. Kommer ni ihåg refrängen? Så se på mig, om du hamn i stormen, som en våg som föds av bärna dig. Jag ser på dig. Är jag där och aldrig lämnar jag dig.
the last. Och ni har samarbetat lite med Miss Universe. Kan du berätta lite om er relation? Miss Universe är ju vår partner sedan några år tillbaka. Vi är ju här som många andra utställare och vi brukar fota alla tjejerna. En del av dem är med i vår modellagentur, Model House Agency. Så vad tycker du om stämningen ikväll? Det är fantastisk kul stämning idag. Precis som förra året var det ju superkul. Jättemånga vackra skönheter här idag och vi önskar dem all lycka till. Det gör vi. Lycka till tjejer. Yes. Nu står vi backstage på Miss Universe 2015 och Armand, official fotograf. Vad krävs det för att vara en Miss Universe tycker du? Som kandidat då tycker jag självsäkerhet, karisma och utstrålning. Det är bra. Och också eftersom alla tjejer här ikväll, de måste ju bli fotade. Vad är tips på hur ser man bäst ut i kameran? Vad är ditt tips? Kunna gå in i känslan och leverera utstrålning. Ja. Och det kommer inifrån oftast. Men många är väldigt duktiga. Tack så mycket Armand. Tackar, tackar. Då har vi då Miss Earth Sweden 2015. Maria Taimperimäki. En stor applåd! Musik, Roffe. Musik. Kom igen. Var det mig de ropade på eller? Jag vet inte, det var så mycket. Så vad tänker du? Det är mycket tankar i huvudet, men hur känner du för den här stora tävlingen? Vad är det för förberedelser som du tänker kan vara bra att ha? Jag får väl öva på mina svårigheter och förbättra på det som jag behöver. Miss International Sweden 2015, Isabella! Isabella Forsman, is International Sweden. Miss International och Miss Fotogenic. Ja. 2015. Vad sa du? 2015, hur känns det? Jag är väldigt chockad. Jag kommer hit och visste knappt hur man gick på podiet och jag har lärt mig allting. Och... Nej, jag är chockad, jag ska inte jobba. Är det någonting du tänker så här, det här tycker jag förbereda nu för den här stora finalen? Självsäkerhet, framförallt träna. På gymmet, jag får svettas en del. Det är väl det liksom. Och sen tro på mig själv. Är det något du vill hälsa till dina kollegor nu som har tävlat ikväll? Ja, Felicia, tack för skorna. Utan dig hade jag inte kunnat gå alls. Jätteunderbara har ni varit allihopa. Miss Universe Sweden 2015. Som går i sin mors fotspår, Paulina Brå! Alla som har kommit och tittat. Alla har
Tack så jättemycket. Det har varit en underbar kväll. Det har blivit succé. Och det roliga är att våran vinnare Paulina Brodd, hennes mamma var ju faktiskt fröken Sverige för ungefär 20 år sedan. Att, och det är bra jobbat faktiskt. Gå i sin mors fotboll sådär. Jag tycker vi har haft en lyckad kväll. Vi har haft bra finalister. Vi har haft en bra publik. Och stort tack till Café Opera, våra sponsorer, alla företag som har ställt upp, Blue Hotel där vi har bott. Och stort tack till dig Frida och Daniel for filming us. Good, good. Thank you very much. Tack, och vi ses igen nästa år. Tack Café Opera. My heart.